niet goed willen. Nee. Geen echt probleem. Maar ik hoor dat niet. Nee. Zo. Wat doen, maar. Wat doen we ook? We kunnen de grond niet. Vi kan ta ut den basen där. Alltså de håller alltid på och... Jag hör ju alltid det. Ljudet, de håller alltid på att backa ljudet. Ja. Och bygger skit på det. Det kanske inte är det. Gud vad mycket.
Ska vi backa? It ain't good, man. Ain't good. Nej. Det är det inte. Screwed. Yeah. No. Det var ju bajs. Kollar Ella lite grymt mot mig. Väldigt, väldigt dyrt med det här, men det är ju bra så. Jo, lite grann.